Idag ska vi prata om villfarelser, varför ditt projekt kommer misslyckas och specifikt den så kallade sunk cost fallacy. Det finns ett antal olika forskning som pekar på samma sak och det går ut på att de flesta IT-projekt skiter sig på den svenska. Det finns en standardgrupp som har en kaosrapport där det står att endast 29% av alla IT-projekt faktiskt går i mål. Och 19% anses som totala misslyckanden. Det finns några andra exempel, till exempel då där 17% av projekten misslyckas så illa att hela företagets existens riskerar då att man går i konkurs. Så, ja, det finns ju ett antal anledningar till att detta händer och en stor del är ju det här med people, process och tech. Vi skulle kunna ha till exempel ett helt avsnitt och prata om liksom hur data och integration är en del av detta. Men idag ska vi prata mer specifikt om människor, villafarelser och det här som du kallar sunk cost fallacy. Och att ha villafarelser, det är liksom ett mänskligt beteende. Vi har beteenden som inte är logiska och det handlar om hur vi ser på världen och vår del i det. Hur vi väljer att agera efter och ta beslut. Och ibland är det inte så logiskt. Och det är ju då, nu går vi in på sunk cost fallacy som är en av Niklas favoritämnen. Ja, det här är ju då en villfarelse som många drabbas av i olika grad. Och en mänsklig egenskap eller bugg kan man väl säga. Ett exempel är då att du går på bio, du är jättepeppad, du köper biljett, du går in och sätter dig. Sen inser du efter 20 minuter att den här filmen är den sämsta smörjan du har sett någonsin. Men de flesta sitter ändå kvar och ser hela filmen för man vill få sitt valuta för sin investering eller valuta för pengarna. Men filmen kommer ju inte bli bättre för det, utan det enda som händer är ju att du slösar bort ännu mer av din tid på något som du vet är dåligt från första början. Så rätt svar är ju liksom att lämna salongen och i bästa fall gå ut och begära pengarna tillbaka eller någonting, men det är få som gör det. Samma sak, du köper middag, maten är jättedålig, du äter upp den ändå för att du vill få betalt och känna liksom att du ska få valuta för det du lagt, fast du kanske är bättre och helt säkert inte äta upp något du inte tycker om. Ja, och det här är ju väldigt gulliga exempel du drar nu, Niklas. Men problemet är att samma villafarelser är ju det som får professionella beslutsfattare att ösa pengar på dåliga beslut. IT-projekt som aldrig går i mål, där teknik, system eller kanske till och med syfte och ambitioner helt fel från början. Man slänger ut IT-lösningar som inte har några användare. Det kostar miljoner att underhålla och man fortsätter ösa pengar för man har grävt sig för djupt. Det finns ju också mycket politik och prestige, men det här är en jättefara och det finns ju tyvärr företag som har gått under för man inte har klarat av att liksom dra ut proppen. Nej, men exakt som du säger, att just svårigheten att faktiskt stänga ner någonting som inte funkar, att man då ser att nu har vi investerat så här mycket i det, därför måste vi fortsätta. Och det är ju det som är sunk cost fallacy, att man ser att vi kan inte backa ur för vi har lagt ner så mycket, men man gräver sig bara djupare. Så rätt svar här är liksom cut your losses och backa ur. Din lunch blir inte godare när du inte tycker om den för att du äter upp hela, utan du kommer inte bli gladare. Så att stäng ner de projekten i tid innan det går för långt och blir för sent. För att det är 17% av de här företagen har faktiskt varit risk för konkurs. Så att det är viktigt att tänka på.